Tjena och välkomna till ett helt nytt avsnitt av Chris Craft. Om ni inte redan har märkt det så har jag att vi kör det. Jag har gjort lite jobb sen förra gången. Jag har skaffat lite mer saker och idag tänkte jag att vi skulle dra och explora. Vi har skaffat så att vi har... Vänta, vi kan göra så här. Kan man sätta mat där inne? Nej, tyvärr inte. Så vi kör. Men i sådana fall kan vi köra på och göra så här. Och så, nu börjar det regna. Hoppas inte det är kriken. För då ringer kul för mig. Vi kan kolla en vända om det ramlar några guldäpplen. Nej. Det ser inte ut så. Vi fortsätter att springa. Så är det väldigt mycket nu känner jag. Jag vet inte var jag ska någonstans. Jag har inte planerat det. Eller laddat in världen speciellt. Så vi... Ja, det blir både en överraskning för er och för mig. Vi vill ha lite mer majs. Känner jag för. Jag har fått lite fler såna där pluppar där uppe. På grund av att jag har dött. Jag har lyckats med det. Där är kingen. Där är kingens hus. Alltså, det är inte meningen. Jag lovar, jag har inte spanat in honom. Eftersom det här är hans träd. Okej, nu vet vi att vi har honom precis bredvid oss. Okej, försök komma nära. Vi kanske kan sno lite guld och sånt av honom. Det hade låtit, eller det låter väldigt bra tycker jag. Låter bra i mina öron. Så kanske vi kan ta och döda honom någon gång. Åh, så mycket ors. Att det inte är klokt. Vi går in här och... Eller går in. Vi går hit och tar lite diamanter också tycker jag. Alltså om han börjar skjuta på oss då är vi körda. Och jag har också satt på en game rule som gör så... Dör jag så tappar jag inte mina saker. De har jag kvar och mina levlar. Och jag vill ha amethyst blocks och sånt. Det är lite så här unikt. Men någon dag ska han dö. Därför han. Då springer vi. Vi tar lite redstone också tycker jag. Medan vi ändå håller på tycker jag vi kan göra det. Ej, är det där? Japp. Rain. Det går inte att ta med den där pickaxen. Det är någon wood i närheten, snälla. Bör du inte attackera mig? Jag är en lite snäll pojke. Åh. Snälla, snälla. Då kan jag göra asbra saker. Och så kan vi komma hit lite senare och ta ut honom. Kom igen, kom igen, kom igen. Så tack. Gör en sån. Så där, vi tar den på där, så placerar ut den. Vi tar guld eller diamond och gör så där som en diamant pickaxe istället. Kanske ska jag göra diamantsvärd. Vi kan göra lite diamant armor tycker jag. Ifall han börjar komma på oss. Det är lugnt, vi har råd med det här tror jag. Eller tycker jag. Vi kan ha kvar den, det är lugnt. Vi kan göra svärd, sa jag också. Smidigt. Att jag måste prova en sak. Går det att göra emerald swords? Ja, det gör det. Tack. Det är en ganska bra armor det. Så nu tror jag wasted lite diamonds, men det är lugnt.
Vi tar bara lite såna här. Jag måste prova. Går det att ta såna här blocks med den här? Yes! Alltså, nu är vi lite ultimate. För det är de här blocksen gör man ultimate armor. Och såna saker. Så vi gör... Vi har bara titanium. Eller titan. Titanium hade jag. Jag hade rätt. Där är uranium. Så. Men jag funderar på att göra. Vet du faktiskt den här. Emerald armor. Den ger dig speciella buffs. Ett ruby block. Kan vi också ta. Den får man rubies av. Och de gör man ruby armor och sånt. Lite såna saker av. Alltså, om man vill komma och döda honom, då är det bara att ta... Nej. Det är king... Nej, vad häftigt. Det är king stället till precis här bredvid. Så sjukt. Men vi kan göra lite såna här armor. Lite ultimate. Vi kanske kan försöka döda kingen. Men det kommer inte gå bra. Det vet jag redan nu. Här har vi uranium. Så väldigt lik guld. Och titanium ser väldigt lik diamant. Så det är jättejobbigt. Oh. Emerald. Ska vi ta och göra lite sådana saker. Och försöka ta ut honom. Det gör ju inget direkt om vi dör. Så vi går in här och vi gör två ultimate sword. Vänta, det är så här man gör va? Nej, vi måste ha järn för det. Men vi har såna där. Vi kan göra såna här armor. Det är inte de här man får speciella boosts av. Eller effekter. Nej. Okej. Okay. Waste of diamond. Vi kastar ut dem där också. Inte dem. Men... Det jag såg var att precis här bredvid det här kingstället eller det här kinghuset så fanns det ett till hus. Eller ett träd menar jag. Och där är han. Men det andra ord, det måste finnas. Undrar om de attackerar varandra. Undrar om de börjar attackera mig och springa ut där. Vi provar. Di-du-di-dam-dam. Nej, nej. Snälla, kom. Nej, kompisar. Mina kompisar, det är jag. vi hoppar över det där. Sån här att vi dog. Det borde finnas iron på sån här. Inte bara tråkiga saker. Ja, det låter dangerous. Alltså, jag vill inte riskera med de här sakerna jag på mig, så vi tar lite mer såna emeralds. Tänk om det är fler träd bortanför som inte vi ser just nu bara. Det hade varit så himla sjukt. Vi tar lite sånt här. Lite uranium. Sånt skit. Eller skit och skit är ganska bra grejer. Det här tornet var lite mer uranium ser det ut som. Och det andra var lite mer titanium på. Och där har vi lite mer titanium. Och det lyste. Vi kan göra så här då. Så placerar vi ett block där.
Vi går in. Blir så van att göra så. Och tar den där. Om jag inte sa det i förra videon så tänker jag... Aj, är det precis bredvid den där? Kommer jag vet köra här som min 5 prenumerator special och... Ja. Att... Eller... Nej, jag tror inte vi kör det riktigt. Jag tror jag ska försöka att köra en grej med min kompis som ska köra med mig. Vi fistar ner den här grisen. Nej, det orkar inte vi. Så. Och då tror jag vi kan köra någon special. Säger jag, känner jag väldigt mycket. Men i alla fall, då kommer vi förmodligen dra igenom en special. Men det här blir en ganska lyckad avsnitt. För det var meningen att vi skulle raida. Han tog. Eller raida vi hade. Eller jag hade tänkt att vi skulle. Gå dra och hitta någon dungeon. Men. Tycker det här är en dungeon det med. Så mycket drog han. Så. Mycket drog han. Så sjukt. Men oj, här har vi iron. Smidigt, då kan jag visa mig att göra ett svärd. Så, och en sån där. Två. Vi kan göra ultimate pickaxe. Tack. En sån där. Alltså jag känner att jag inte vill ha de där diamantblocken där borta längre. Det enda vi går låg på är iron, känner jag. Allt annat verkar gå bra på. Och ni såg hur mycket kingen dela. DMG på ett slag var det. Har jag en svans? Har jag en svans? Nej, det var min sån där. Ser ut som en svans. Nu har jag allt mött. Så nu ser jag ut som värsta ninjan. Jag bara så. Och så bara så. Vask. Och drar från vårt. Okej. Det är den jag hugger med då. Jag tycker det blev en ganska lyckad raid. Det var inte så mycket fighting. Det var i slutet han smällde ner mig. Men det är lugnt. Och jag dödade min girlfriend. Hon var irriterande tycker jag. Ja. Men det får man leva med. Vi kan gå och döda några monster. Så får ni någonting. Vad har jag för normal? Ja, du bör ha spannat lite. Monster. Var... Inte bara Firefly. Vad är det där då? Det är en... Bambi! Vilka hoppar den? Nej! Nej! Vad är ditt fel, Gazelle? Så, du dog på en skott. Eller slag, heter det. Mycket drar jag på dig? 6 stycken DMG. Damage. Shit. De noisesarna. Jag slår med det här svärdet eftersom det drar mer tror jag. Vänta, nej. Jag tror inte man drar mer än 6 damage på girlfriends och boyfriends. Så, då fick vi fler gamingkonsoler. Gamingkonsoler. Vi kan prova det här. That's damage. Är jag? Ja, det är jag. Jag är inte riktigt rätt, jag. Men. Jag tror vi ska avrunda. Efter lite mining. Och. Ja. Dra mig helt enkelt tillbaka. Och. Ja, vi får se.
Men jag... Vi får, ni får vänta lite stund till. Specialen kommer förmodligen när han är här. Min kompis. Anton App. Är det han som var med i första videon. Någonsin. Och den har fått runt 80 eller 90 likes. Eller inte likes utan visningar. Och det tackar jag så hemskt mycket för. Ja. Så det är sjukt. Tycker jag. Så vi gör så här. Medan jag sover så avslutar vi. Hejdå!